Hej och välkommen till Jonas YouTube-kanal. Idag ska jag prata om ett spel faktiskt. Som många säger är ett av de sämsta spelen som någonsin har gjorts. Och jag håller absolut inte med då. Utan jag tycker att IT, som det här spelet är riktigt, riktigt roligt. Man förstår liksom inte riktigt vad det är man ska göra i spelet. Så man får prova sig fram och... Många spel idag är så lätta och visar hela tiden vad man ska göra och sådär. Men i IT förstår man nästan ingenting utan man får använda sin hjärna. Det här spelet är baserat på en film av Steven Spielberg. Och det är inte Schindlers List. Vad skulle man göra i ett sånt spel? Gå omkring och bara vara riktigt smart hela tiden. IT är faktiskt en av mina favoritfilmer. Can I Phone Home? Ni som fattar, fattar. Okej, nu landar rymdskeppet här. Det är precis som i filmen. Jag minns att rymdskeppet landar mitt på den här gröna plätten. Och sen så började man gå omkring och leta. När jag har gått ett steg åt höger så vänder sig IT direkt tillbaka till vänster. Jag misstänker att det rör sig om någon typ av paranoia. Oj, där kommer någon. Nej. Fuck, vänd det där. Just det. Det är de här hålen som finns runt om i spelet. De är ju lite så här, man ska inte ramla ner i dem helst för det kan, de är fällor. Men i vissa av dem så finns det lite grejer man behöver. Nej. Fan vad dålig jag är. Det där var ju 100% mitt fel. Jag gick ju ner i samma hål då som jag. Det var inte så smart. Han får inte fånga med den här snubbersen. Han ser ut som en blottare lite. Ah, nej! En till! Nej men, han kastar ner mig i hålet. Ja. Men som sagt, det här är ju inte spelet fel utan det är jag som är lite rostig så här kan man säga. Okej, gött. Nu ramlar jag inte ner i ett hål. Ska se om det finns någonting. Nej, fan, okej. Då är det alltså de här mörka fläckarna som är i hålen. Men det är också ibland när man går ut över en kant. Jag ska testa om det. Om det här till och med är en... Nej, det var inte ett hål. Men det här är ett hål, ja, just det. Och så är det någonting som räknar ner här. Jag vet inte riktigt vad de räknar ner till. Men! Jag skulle bara ta mig upp. Okej. Okay. Va? Fånga mig? Men jag lyckades fly, såklart. Ja, men nu börjar jag komma ihåg lite här. Ja, men det här var inte så farligt. Varför följer han efter mig? Nej. Jag hoppar ju ner i några av de här hålen med flyt också för att i vissa av dem ska det finnas lite grejer man behöver men det finns inget sätt riktigt att veta på ytan utan man får liksom använda skallen lite och fundera själv. Jag gillar framförallt musiken i det här spelet. Den är lite så här old school. Och man nynnar ju lite på den också när man slutar spela till mig. Typ så här. Aj, jag kastar ner mig i hålet. Och sen slutar musiken spela när man slutar gå också. Så det är ganska effektfullt, lite läskigt också. Nej. Det är så här IT svävade i filmen också. Han sträckte på halsen och sen så flög han. Alltså, det är ju inte så moderna spel liksom. Men det är ganska meditativt och avkopplande faktiskt. Det är lite som att gå på massage fast för hjärnan kan man säga. Man får bara komma ner i varv och inte tänka på all stress och sådär.
Det var en pil som pekade dit, såg jag i och för sig nu. Där plockade jag upp någonting. Jaha! Ja! De där prickan. Här var någonting. Här var någonting. Kolla! Kolla! Nej. Är det en blomma? Jaha, jag fick en blomma och växa upp. Kolla! Men nu kan jag inte komma upp. Jo, det kunde jag. Kolla! Jag ska plocka upp den här pricken också. Kolla! Jag plockar upp en prick. Och ska jag gå ner. Vänster ska jag gå nu. Pilen där uppe visar ju var jag ska gå till och med. Ja, men det är ju lite nästan nu som att det börjar bli lite för lätt. Jag tycker, nej, nu ska jag gå upp. Ner ska jag gå. Nej. Ett perfekt fredagsspel, då kommer man ner lite i varv inför helgen och det har varit en stressig vecka. Då kan man spela lite IT. Plockar jag till upp en prick till. Nej, men den fångar mig hela tiden. Okej, nu ska jag gå till höger. Pilen pekar. Nej, ner ska jag gå nu. Där var någonting. Kolla. Nu, jag börjar få kläm på det här nu. Pilen visar ju där uppe hela tiden var man ska gå, så det är ju nästan ingen utmaning alls. Kolla, det här, jag kan nog klara det här spelet, tror jag. Nej. Nej. En gång till. Nej. Okej, nu kom någon pojke och återupplivade mig där, för jag hade dött. Nej, ta mig inte. Låt mig vara. Nej, fan. Kom igen nu. Nu håller jag snart på att få slut på steg. Nej, nu dog jag igen. Men jag fick ett extra liv av den där personen i randig tröja. Plocka upp en prick. Nej. Jag följer liksom pilen lite här, men det är inte alltid jag förstår rätt, tror jag heller. Men jag har inte så många högskolepoäng heller, så att det kan nog vara det också. Nej! Fånga mig igen. Nej, nu ska jag gå upp. Jag ska gå nu då. Hallå, pilen. Vänster. Nej. Nu dog jag igen. IT håller absolut. Det får 4 av 5. För att det var ett väldigt roligt spel som var avslappnande. Men det finns vissa grejer man kunde göra bättre. Jag kom inte riktigt på vad just nu, men prenumerera gärna på min kanal så lägger jag snart upp en video till. Hej!